Jag befinner mig i Viña del Mar i mitten av Chile. Men här tar folket väldigt mycket med ro. Och de är vana vid jordbävningar. Så de säger att det är ingen fara här. Dock så följer vi utvecklingen på tv. Och i lite mer södra delar av Chile är det ju stora farhågor att det ska komma in tsunami då. Kände du av jordbävningen? Det gjorde jag inte faktiskt. Vi bor lite en bit in ifrån havet. Några kilometer in från havet där det är berg etc. Och jag låg faktiskt precis vad det vaknat upp. För jag hade firat jul fram till sent på natten. Så jag kände faktiskt inte av den. Chile, är du där på semester eller bor du där eller är du van vid jordbävningar så att säga? Nej, jag bor i Mexiko, men jag är här med min man och firar jul med hans chilenska familj då. Så vi är här på släktträff. Okej, och vi vet ju att Chile är ett sånt land som drabbas av jordbävningar och man förbereder sig på att sånt kan inträffa. Är det någonting du har beräkningar för när du åker dit? Absolut, jag har ju varit här flera gånger tidigare och de är väldigt vana vid detta. I Viña del Mar, vid kusten där vi brukar vara på dagarna så är det ju tsunamiskyltar. Överallt, även finns det för chilenarna så får de larm i mobilen när det är tänkbar tsunami på väg. Så att det är någonting som är väldigt vanligt då för dem. Och det är en risk man har. Får ni instruktioner på vad ni ska göra om det blir en jordbävning eller tsunami? Absolut, då är det instruktioner. Om att man ska ge sig uppåt från havet och ta sig upp på högre delar. Och som tur är så är jag ju redan på lite högre upp. Då är jag på ett par hundra meters höjd. Så att det känns ju för mig väldigt säkert. Hur följer ni den här utvecklingen nu då i Viña del Mar? Ja, vi sitter faktiskt. Jag gick in här nu i ett annat rum men... Annars så sitter vi och tittar på en chilensk nyhetskanal som visar live kontinuerligt om utvecklingen där de säger exakt när den förväntade vågen ska komma etc. Jag tror att det är mellan 20 minuter så ska vi första vågen komma in ungefär. Det är som beräknat. Okej, och kommer det uppgifter om det är några byggnader som har fallit av skalvet eller några andra skador på människor? Nej, de visar här att det är skakningar från byggnader etc. Men inte sen jag gick in och kopplade upp mig här. Så har inte jag sett nyheterna, men övriga delen av familjen sitter och tittar på utvecklingen. Men just nu så ser jag inte utvecklingen med tanke på att jag pratar med er då. Ja, det förstår vi. Vi har fått uppgifter här om att man evakuerar folk från kuststäderna. Ja, om du kollar kanske inte på utvecklingen nu som du sa, men är det någonting du fått höra om? Ja, jo, men det såg jag innan jag gick in här i samtalet. De evakuerar, speciellt i södra delarna av Chile, så evakuerar de relativt många städer, som jag förstår det. Med tanke på att det verkar vara en stor jordbävning och stor tsunami på väg. Så vill de ta säkra för det osäkra och evakuera många städer. Känner ni någon slags osäkerhet eller rädsla nu då som befinner er i Chile? Eller hur ser ni på det här? Nej, för mig så är jag inte så jätteorolig ändå. Jag var faktiskt i Thailand när tsunamin skedde. Och där var jag orolig kan jag säga. För då var jag på kuststaden också. Och var tvungen att fly. Här känns det mycket mer säkrare. Det känns som att man är mer beredd nu än när det skedde i Thailand.
antal år sedan. Så att det är en stor skillnad, känner jag. Folket är mer förberedda. Mm. Men nu när det kommer sådana här uppgifter, minns du tillbaka på händelsen i Thailand, eller hur illa blev det för dig där, om vi får fråga det? Ja, absolut. Jag hade väldigt tur. Jag var på väg mot stranden när det skedde, så att, men jag hann springa. Så jag och min man hann springa upp till bergen, och så satt vi på ett berg och vi klarade oss. Men vi såg ju folk som inte hade likadan tur som oss då.